bara du varit. Du har varit borta i flera år. Det vet jag. Jag har bränt ner Troja. Jag har mördat alla svinen som bodde där. Jag har offrat vår dotter på altare för att få bra vind. Du vet vart jag har varit. Men du kunde väl ha hört av dig. Jag har suttit här hemma och väntat och du har inte ens hört av dig. Men det var ju för din skull som jag åkte. För min skull? Ja. För min skull? Ja. Ja, inte vet jag. Jag åkte för att jag var tvungen i alla fall. Vem är det? Vem då? Hon. Ja. Hon. Vem då hon? Hon som står där bredvid dig. Ja. Som du har med dig där. Cassandra. Har du tagit med henne hem? Ja. Inte vet jag själv då. Vadå? Han. Vem? Han. Han där. Han som står bredvid dig. Han som står bredvid dig. Han den där. Det är ju din kusin. Känner du inte igen honom? Det är ju Aegistus, din kusin. Ja, nu känner jag igen honom. Ja, ja. Hej. Hej, hej. Se inte på mig sådär. Sluta stirra på mig på det där viset, säger jag. Jag stirrar inte. Är det visst? Inte på dig i alla fall. Gör det. Jag stirrar väl inte, hur då? Men det där hatet. Man kan se det på en kilometers avstånd. Blicken, i din blick den där, det är i den blicken, det är där det bor, det är där det samlas, det är där du stoppat undan all din jävla förnedring, så att det har samlats till en liten stenkula som ligger där och skaver, som det alltid har gjort, så länge jag kan minnas i alla fall, alltid, där vi fan alltid, den stenar bakom ögonen. Knivar, som knivar i mörkret, den där. Jaha. Ja. Ja, förlåt, jag var tvungen att säga det. Jag var tvungen att säga det, jag vet inte. Jag tyckte du stirrade bara. Men det gjorde jag inte. Jag stirrade inte. Och om jag stirrade så var det inte på dig. Oh. Om jag stirrade, eller så mycket som tittade åt ditt håll, så var det inte dig jag stirrade på. Oh. Och tittade på. Och titta på ett ditt håll. Det var på något annat i så fall. Något helt annat. Ska du följa med in? Ja. Det kan jag. Finns det någon mat? Jag är skithungrig. Känns som att du fått någon mat till en Aulis.